Vi befinner oss just nu på tre smeder och bakom oss finns kadavren av 7 små grisar. Den här manifestationen har skapats av organisationen Oikeutta Eläimille, för de vill att stadsborna ska förstå hur grisarna behandlas på svingårdarna i vårt land. Som vanligt när det är sådana här manifestationer så är det flest pressmänniskor på plats, men jag såg också en förbipasserande som brast ut i tårar när hon såg de här grisarna.